Gosse,
men du kan inte ta båda! Vad ska jag sitta för? Det är jag som tänker allt. Det är bara han som tänker allt. Ja. Bra domman, härligt. Jag har sitt jobb. Åh, hej! Min mamma, jag har gått! Åh, hej! Åh, jävla en gång till, Lucke! Hej! Det är bra, Halle! Ja, men alltså, igen! Bra, Tio! Det var medium. Nej, vad var det? Lagd. Nej. Är det? Ja, det är. Vill du ha frågan? Nej. Men det var medium large. Alla är large. Vi bara delar ut. Nej, jag har beställt medium. Till mig. Alla är large. Bara till dig? Nej, dela ut. Bara släng till alla. Jag försöker slänga. Då fick du få det. Large. Frippe. Frippe ska ta något annat till pröjsen. Du och jag, men inte... Jaha. Fippa. Jag har match. Sova där. Ska du sova där? Jag sover här, jag har bästa plats. Ja, du kan flytta in dit. Jag är Doris. Nej, jag har tagit ett hotell. Gör du? Mm. Det är Grand Hotel. Maxar du basäggen? Hörnet eller? Det var bättre också där. Nej, vi kommer dra på projekt. Nej, kolla! Spela konstigt nu! Nej. Ja, men jag sa sova. Projekt. Ni kör i kväll. Vi tar blå. Är det 8? Tjejerna. Ja, tjejerna. Men är det våran? 12? 11.55. Ja. Vart då någonstans? Det är gamlis. Det är där som ligger där borta. Då måste vi lira guld. Nej, inget guld. Nej, inget guld. Nej, jävla guld. Då spelar inte jag. Finalen känner jag. Fråga. Spela, inte spela. Ja, men det är ändå skönt att komma ihåg tidigt. Nej, den är gammal då. Nej, den är klar. Nej, då har jag inte. Sebastian. Han behöver stretcha. Sebastian. Sätt på dig byxorna. Bort med kameran. Ha däbba då. Dubbel. Kevin. Kevin. Morsan jobbar på en glasögonbutik. Dubbel, Lukas. Alla visar det. Sätter du en nya så knäcker. Får vi tejpa dem så i mitten. Oj, mössan bara. Nu ska vi dra 9 minuter, boys. Nej, varför då? Nej. Vi skulle ha haft den här kameran när vi filmade dem som nästan körde över oss på motorvägen. Det är timme kvar. Vad fan är gammelt? Alltså, kärringen i bilen. Gammelt vi ska ha. Fyrishoven. Fyrishov B. B. Vi har hållit på att ta en jävla bil. Ska vi starta landa? Ja. Träffa din polare. Träffa din polare. Det tar bara 8 minuter. Jag ser det. Va? 8 minuter. Jag ser inte det. Ja. Det ska du sova kvar här. Men vi börjar ju chatten. Morbror Mars. Broran bara säger till Kevin. Hälsa sitt bara Kevin. Jag har aldrig provat det. Jag var här i fia. Ja. Come over here. Let's get this over with. Åker med fronta. Då kan du inte låta fronta. Jag brukar ju inte hända på uppe sådana här marken. Nej. Jag kan tänka mig att de inte har missat duska i någon av dem som inte är. Klockan är så. Den är inte tillräckligt mycket för matchen börjar inte försöka. Jag vill lite socker. Gå och köp något i kiosken då. De är vita och blå. Swish. Vita och blå. Svarta och blå. Men tränaren bjuder väl bra. Vi ska ut till McDonalds. Nej, det ska ni då rakt inte. De är underbemannade. Ja, jag vet. De tog ju fan 3 timmar när vi skulle ut på drive-thru. Ja, men nu hade de, fast nu hade de stängt drive-thru. När jag åkte upp skulle jag köpa cheeseburgare och köpa cheeseburgare. Tyvärr, vi kan inte ta emot för att det är extremt underbemannade. Jag fattar inte hur jag står här. Det är varje år. Ja. Men någonting har hänt. Alltså, de har skrivit här. Vi går till Max. Ja, Max är bra. De blir så jävla tjocka, Max. Ja, Max har så bättre. Noel, kom! Men det är inte gott på Max cheeseburgare. Det är bara cheeseburgare. Det är inte gott på Max. Max cheeseburgare. Man vinkar i den Anita. Man blöder i köran. Men fan Anita Ryder. Han ska ju stå i mål.
Var det vinet? Var det vinet? Vilken jävla skrik! Vinet är där, han är otroligt. Han är faktiskt ganska skrattande. Vinet skickar du på ögonen? Han var där. Han har fått sin och ryd där. Nej, det var inte Shoren. Ryd där. Ska vi dra nu så ska jag med på Shoren. Ja, den är uppe. Om inte gå, då kommer jag att slå dig. Inte med. Men Micke! Oj, kommer någon börja gråta? Det är alltid någon som börjar gråta. Det är alltid. Alla är bara... Grålla, vad gör du? Nej, men vet du hur gulla till det kula Eddie? Han bara... Nya handväskan, varför skulle jag bära på den här? Mamma, Tim har blivit lång. Men ändå är han inte längre än Noel. Va? Så är du inte längre än Noel? Nej, Noel är längre. Eller Noel? Du kan kasta den där bort. Mer än långa aldrig nästa match. Men då ligger det i väskan. Ta upp dem då! Nej, för det gick. Nej, men varför har du tagit med mjukisar? Du sa att du hade mjukisar. Nej, ta dem i säng. Nej, i väskan. Vad ska du ha? Vad fan är min väska? Viktor, vart är han då? Vårda sig på. Ja! Thank you.
Ja, han ner! Men oj då!
Dabba, ja. Men det var 2 timmar. Jag kan inte. Dabba. Nej, du såg han dabba. Hur gick det, Kevin? Vad säger du? Hur gick det i matchen? Stäng upp, kom! Åh! Stäng upp, kom! Sebbe, har du blivit Mattis, eller? Ja, jag är Mattis. Allt i allvar. Dabba.
åka undan. Yeah!
Nej. Matchens ledare går till Lindås nummer 24, Henrik Andrik. Kan Nyfors lagkapten komma samman med hela priset?